Vad händer nu då? Hur mycket väl jag ska göra. Så du menar det alltså allvar med allt det där? Mm. Jag klarar inte med dig till att vara här. När kommer du tillbaka? Jag vet. Kanske aldrig. Lägg av. Du måste komma tillbaka någon gång. Undrar vad när. Jag är säkert ensam och uttorkad. Den saknade heter Alexandra Sandström och hon har varit borta i 3 dagar nu. Jag tror hon bara kollat alldeles för mycket på sina överlevnadsprogram på TV. Alexandra! Jag kan inte låta dig tro att det här är vårt fel. Alex har det bra. Bättre än man haft det på länge. Hennes mamma vet ju knappt var hon ska ta vägen. Du behöver inte oroa dig.